Kämten skulle sluta någon dag. Om pigan eller köksan plötsligt skulle dö av slag, säg vad tror ni skulle hända med ett stora fina slott? Laga mat och skura trappor skulle bli er bittra lott. Och om bagan slutar baka och nu själv fick baka bröd, om ej smör ej fanns att köpa för att bondens ko var död, säg vad tror ni skulle hända med er mjuka vita hand, om ni själv fick stå och gräva i ett blött potatisland? Friarinnan tänker bara att ni häftade i skuld, och att handelsmannen sa det, jag vill inte ha ert guld. Säg vad tror ni skulle hända om ert stora kapital plötsligt var av mindre värde än en säck potatisskal? Friarinnan om baronen som är van vid att slå dank, plötsligt vaknade en morgon och kom på att han var pank. Och om hästarna i stallet inte gick att rida på, för att drängen var försvunnen med baronens stövlar. Friarinnan säger, tror ni det ska gå, när som grevar och baroner inte längre fanns att få, när ni själv förklarar maten, slita ont och ligga i, för att få till mat och hyra? Lycka till, kära min, lycka till.